nu sätter vi igång. Väldigt kort kan jag säga då att vi kommer ha en intressant panel som ni ser med experter inom området, och frågan är ju om vi ska stå kvar på perrongen eller inte. Frågan om järnvägen har hanterats under många och långa år, och varför tycker vi och näringslivet, vi är alltså näringslivsorganisationer, och jag tror vi har väl ungefär närmare än 8-10 000 medlemsföretag som vi kan känna att vi har i ryggen i de här frågorna. Och det som framförallt faktiskt är viktigt för oss, det är att man skapar större arbetsmarknader runt de större städerna. Det är faktiskt inte främst att ta sig mellan Stockholm och Göteborg som i vårt fall, eller mellan Malmö och Stockholm, utan det är faktiskt att det här skapar också möjligheter för snabba regionaltåg eller regiontåg. Sen vet vi att Västra och Södra stambanan är högt belastade, så de måste avlastas, och vi vet också att byggtiden är lång, så att det här är högaktuellt, inte nu utan igår. Sen kan man också säga att det här skapar faktiskt förutsättningar för andra städer att växa. Arbetsmarknaden blir större. Jag kan ta exemplet med Västsverige, där de två största städerna, Göteborg och Borås, där finns det idag en järnväg byggd 1905, enkelspår. Och restiden där är med det snabbaste tåget 1 timme och 12 minuter. För er som är från Stockholm så kan jag jämföra med Stockholm-Uppsala, det är samma sträcka, det tar det 30 minuter, så ser ni vilken möjlighet det ger för en stad som Borås att växa och knyta an till exempel Göteborg i det här fallet. Men det finns motsvarande exempel i Östergötland och i södra Sverige också. Det skulle också skapa möjligheter för Jönköping att bli en ganska central ort i Sverige, vilket det är, men ur ett järnvägsperspektiv så är det ju knappast det idag. Sen så står vi inför en stor klimatomställning. Där ser vi att den här typen av transporter med elektrifiering, där man pratar om elektrifiering, här är de här transportmedlen redan elektrifierade. Och sedan så vill vi gärna också koppla an mot Europa. Vi vet ju att 2028-2029 så är Fehmarn Bält-förbindelsen färdig. Jag fick höra att man ifrån Köpenhamn då och nästan till Malmö har närmare till Berlin och Hamburg än vad man kommer ha till Stockholm restidsmässigt. Och det där tål ju faktiskt att fundera på vad det innebär. Vad har då stått i den plan som presenterades av regeringen här för några veckor sedan? Jag har tre delsträckor med i planen. Ingen av dem kommer vara färdig före 2033, så ni ser det tar tid, vi är alltså minst 10 år fram i tiden. Alla är inte helt fullt finansierade heller faktiskt, men till stor del så finns i alla fall Göteborg, Borås, Lund, Hässleholm och Ostlänken med. Och när man väl har byggt det så vore det ganska dumt att inte bygga ihop det här systemet. Och då har man då avsatt 3 miljarder för att planera återstående sträckor. Men som sagt, den planen den lär då dröja, och vi kanske måste se fram emot 2040-2050 innan vi ser det här i verklighet. Och då finns det stor risk för min del i alla fall att jag inte hinner åka med de här tågen under min levnadstid. Och det vore ju väldigt tråkigt. Nu ska vi inte prata om det, utan nu ska vi få lyssna till lite bakgrundsfakta, och vem kan passa bättre än Bo Lennart Nelldal som är professor på KTH inom området. Så varsågod upp på scen, Bo Lennart. Bra! Där har du den, fram och tillbaka, och varsågod. Ja, tack då. Ja, jag ska prata lite om varför behövs nya stambanor i Sverige. Jag tänkte börja med det här, kanske alla vet hur det ser ut, men det var så att de nuvarande stambanorna, de byggdes 1856 till 1862. De byggdes alltså på 6 år med hacka och spade. Men nu planerar de nya stambanor, och det är de gröna och röda linjerna här. Och som Johan sa så är de här sträckorna Ostlänken, Stockholm-Linköping, Göteborg-Borås och Malmö-Hässleholm. De finns med i de nuvarande infrastrukturplanerna, och i bästa fall blir de klara 2035. Men det är inte helt säkert ännu, det får vi se. Men det är väl i alla fall målsättningen då. Men det här hjärtat i systemet, det röda som knyter ihop det här och som löser ut den stora potentialen i hela det här nätet, det finns inte med finansierat, och det är inte planerat ännu, det finns lite pengar för planering. Men egentligen så börjar alltihop det här bli klart på samma gång om man ska ha nytta av det. Persontrafiken har ökat väldigt mycket, och sedan 1990 har den mer än fördubblats. Ni ser här utvecklingen över tiden, och på senare tid så har både avregleringen och klimatfrågan gjort att persontrafiken har ökat väldigt mycket. Folk börjar ta hänsyn till klimatet när man väljer transportmedel.
Antalet tåg har ökat också väldigt mycket. Jag ser en långsiktig bild från 1950 till 2019. Nu är fjärrtågen, snabbtågen, har stått på Stockholm och Malmö. Oj. Hörs det? Ja, hörs det bättre tydligen. Okej. Ja, ja. De har mer än 3-4 gånger så många tåg idag som vi gjorde 1950. Tågen går fortare också. Medelhastigheten har ökat från 100 till 150 km i timmen. Men ni ser att på de senaste åren här så har medelhastigheten minskat något. Och det beror på att det är väldigt mycket förseningar. Ungefär 25% av snabbtågen är försenade mer än 5 minuter. Och där är de ungefär 25 minuter försenade. Det är alltså en halvtimme till som man får om man råkar hamna på sånt här tåg. Och det är inte bra, för då förlorar man tilliten till tåget. Och våra analyser visar då att om förseningarna ökar med 10% så minskar resan med 6%. Så det påverkar också efterfrågan då. Och ändå är det väldigt fullt både på tågen och i spåren då. Godstransporterna har inte gått lika bra framåt. Det är framförallt lastbilen som har tagit de nya marknaderna där. Sedan 1980 så har inte sjöfarten och järnvägen ökat så mycket. Det har nästan varit konstant i stor utsträckning. Trots alla utfästelser från politiker och andra om att man ska prioritera godstransporter på järnväg. Och det beror bland annat på att vi har lågprislastbilar och allt möjligt annat. Och järnvägen har inte utvecklats tillräckligt mycket och har inte tillräcklig lönsamhet idag. Och där har vi ett problem, men nu ökar godstransporterna ganska mycket så att det finns en ljusning i tunneln även där. Men då gäller det att det finns kapacitet. Ni ser här de stora lastbilsflödena på vägnätet och det är ungefär 5000 lastbilar mellan Stockholm och Malmö som åker varje dag. Det är fjärrtrafik, det här tunga lastbilar. Det motsvarar ungefär 50 godståg som går på väg alltså. Det finns en stor potential om man kan flytta över gods från lastbil till järnväg. Naturligtvis kan inte allt gå på järnväg, men mycket av det här skulle kunna gå på järnväg. Och då är ju järnvägen redan elektrisk och utsläpps i. Det här innebär att idag så går det en lastbil var 15 sekund från Sverige till kontinenten och det går ett godståg var 40 minut, så att det visar lite grann hur mycket trafik det är. Det är ju Sveriges näringsliv som har behov av att exportera, så det är viktiga transporter också. De måste kunna fungera. Ja, sen har vi gjort lite simuleringar. Vi gillar ju att krångla till det som forskare, så att vi har tittat på hur det ser ut idag i princip. Det är från 2008, men det är samma struktur idag. Och sen hur skulle det se ut om vi bygger ut de nuvarande stambanorna, som har varit en diskussion om. Hur skulle det se ut om vi bygger ut höghastighetsbanorna? Om vi bygger ut höghastighetsbanorna så blir det mycket bättre flöde, för då får tågen gå ungefär lika fort. Godståg och regionaltåg på de gamla banorna och snabbtåg på de nya banorna. Och då visar sig att man kan köra 2-3 gånger så många godståg på de gamla stambanorna som idag. Så då finns det kapacitet för att ta över gods och också med bättre punktlighet. Och dessutom kan man ju då köra väldigt många fler snabbtåg. Så kapaciteten, den blir inte bara fördubblas om man bygger de här nya banorna, utan den mer fyrdubblas faktiskt. Så det betyder väldigt mycket för kapaciteten. Och sen ökar tillgängligheten också. Vi ser här regionala resor. Det blir väldigt stora restidsminskningar mellan alla de här större och mindre städerna ut med de nya stambanorna. De gamla finns ju kvar, så där är det fortfarande bra trafik. Ungefär 70% kortare restider blir det med i många relationer här då. Och sen naturligtvis också för de långväga resorna. Här visar vi Stockholm och Göteborg. Ni kan se det röda här. Det är resenärernas uppoffring på grund av förseningar. Och det är en ganska god bit, och ni ser 2010-2011, så det är en topp här. Men i alla fall det som är vitsen med nya stambanor är att man förkortar restiden, men man får också bort större delen av förseningarna för att trafiken blir punktigare. Så att resenärerna upplever då 40% restidsminskning här i Stockholm, Göteborg och lite mer Stockholm och Malmö. Och det har väldigt stor betydelse för tillgängligheten både på långa och korta resor. Här ser vi då hur marknadsandelen mellan tåg och flyg och hur den ökar med kortare restid. Så att det viktiga är ju kapaciteten, men kan man köra riktigt fort så påverkar också marknadsandelen för tåget.
Den ökar då med en stoppomall upp till över 70% här då, om man kan köra på 230. Så det är viktigt att man investerar de här järnvägarna, att man använder dem för framtiden också. Ja, sen har vi energiåtgång och utsläpp, och där vet vi att tåget är ju redan idag utsläppsfritt. Nästan alla tåg i Sverige går ju på elektrisk kraft, och den är då nollutsläpp kan man säga. Men när det gäller persontrafik så är ja, fossildrift med bil är kanske 5-6 gånger mer energi än tåg. Och eldrift blir fortfarande då 50-80% mer energi med bil. Men det blir ändå en effektivisering, men tåget är fortfarande energieffektivast och redan idag utsläppsfritt. Och flyg med biobränsle eller fossilt bränsle drar 7-8 gånger mer än tåg. Och även om det skulle elektrifieras så drar det mycket energi då. Godstransport är samma sak. Lastbil 3-5 gånger mer energi än tåg. Och med eldrift så är det i alla fall dubbelt så mycket energi jämfört med tåg. Så det är viktiga faktorer det här också. Ja, då frågar sig en del varför man inte kan bygga. Men kapaciteten och punktligheten skulle bli lägre, restiderna längre. Man når inga nya marknader som Jönköping och Borås till exempel. Det blir störningar i många samhällen som man bygger om det här, avstängningar och sånt där. Så det blir mycket stul, och i slutändan så kommer det bli dyrare också. För att de här banorna är längre än de nya banorna. Och ska man bygga 4 spår hela vägen så kommer det kosta mer pengar och bli mer stul. Så det är ingen vits att bygga ut 150 år gammal infrastruktur. Det är som att bygga ut riksvägarna. Istället för att bygga nya motorvägar, de gamla riksvägarna. Ja, därför behövs nya stambanor. Ja, det behövs framförallt för ökad kapacitet för person- och godstrafik. Och får vi ökad kapacitet på det här sättet, då får vi också ökad punktlighet. Och det behövs för kortare restider mellan stora och mindre städer. För ökad tillgänglighet och större arbetsmarknad och näringslivet. Och för att ersätta många flyg och bilmeter, kunna få över mera transporter till järnväg och lastbil. För att få låg energianvändning och minimala utsläpp. Det var i princip det jag hade att säga. När man som moderator får höra att en professor ska stå på scen och ha 17 bilder och visa på 12 minuter så blir man lätt nervös. Men jag tyckte han pratade så bra, eller hur? Och dessutom tyckte jag det var pedagogiskt bra också. Därför att det var ju för mig, även om jag var insatt i frågorna, en hel del nytt här. Jag tänkte bara fråga dig innan vi bjuder upp övriga panelen på den här. Den här frågan har ju diskuterats under väldigt, väldigt många år. Mm. Vad är din analys att det här inte är att det inte kommer vidare? Varför förs inte frågan vidare? Och varför har man så otroligt olika uppfattningar inom politiken inom det området? Ja, det beror ju på flera saker. En sak som är rätt naturlig är att det kostar väldigt mycket pengar. Och då är det klart att det är många som ifrågasätter det. Och det är en bra diskussion, det måste man ju ha i politiken så att säga. Men det andra är då att Trafikverkets prognoser visar att det är samhällsekonomiskt olönsamt. Och då vet vi som har forskat på det här, Trafikverket prognos underskattar den här potentialen i de här järnvägarna. Så det har vi bidragit till att man dels det kostar mycket pengar och sen att man säger att det är samhällsekonomiskt olönsamt. Vilket det kanske inte är, det vet vi inte riktigt. Men jag vet att det är nya studier på detta. Och sen är det naturligtvis stora ingrepp, men det gör att en del tycker det är väldigt bra och andra tycker kanske ser det som lite sämre att det kommer riva upp naturen och sånt där. Men på lång sikt tror jag att det här är nödvändigt, för att ska vi lösa de här kapacitetsproblemen som vi har på järnvägen idag så måste det till ny kapacitet. Och det här är liksom som jag vet enda sättet att få en sån långsiktig lösning så att säga. Jag märker också att det finns en stor faktaresistens i frågan. Jag menar, det är många som till exempel säger att men varför bygger vi inte ut de gamla stambanorna? Och sen tycker jag att du visar på en bild att det är ganska självklart att man inte gör det. Ja, precis. Hur kan man ändå hävda det? Det undrar jag över. Ja, nej, men det beror på kanske att man inte satt sig in just den frågan tillräckligt mycket. Det vågar jag påstå, för det har vi forskat och det är även Trafikverket har faktiskt kommit fram till det, så att det är väl ganska självklart, men
Ja, det är så med många frågor. Man har inte alla fakta på bordet. Nej. Då så, då ska vi få upp en ytterligare kompetent panel. Om jag hälsar Maria Signal, Marte Bo, ifrån, som är vd på ASO. Välkommen upp, Monica Lindgård, vd SJ, välkommen. Och Erika Kronhofer från Green Cargo. Välkommen upp och jag får börja med Monica. Vad säger du efter att du har hört vad Bo Lennart sa? Nej, men det är ju otroligt intressant det här med faktaresistensen. Att liksom, trots att vi kan liksom leda i bevis vilka satsningar som faktiskt är de bästa och mest välinvesterade, så är det inte det som händer. Och jag tror att å ena sidan så är det just det här att man kanske inte är tillräckligt insatt. Jag tror också hur mycket politik är här. Det är stor lobbyverksamhet runt omkring de olika strategiska satsningarna. Och också viljan att tillskriva tåget den strategiska vikt som det har i den klimatomställning som vi behöver driva. Och där tvistar vi också, det vill säga, kommer vi klara att nå det här 70% reduceringsmålet till 2030 utan tåget? Och då är ju tidigare åtminstone sagt att ja, det kommer vi, och det tänker vi än så inte det blir. Nej. Erika, vad säger du om din analys eller din reflektion efter Bolernas presentation? Nej, men jag håller med Monica. Det är ju utan tvekan så att det krävs mer kapacitet för att ännu fler, och resenärer men också varuägare, ska kunna välja tåget. Och tittar man på godssidan så ser vi ett paradigmskifte nu, och du var inne på det lite grann, att även om utvecklingen på godstrafik på järnväg har legat relativt konstant, så är det någonting som sker nu. Och det har ju naturligtvis att göra med dels dieselpriset såklart. Det handlar också om chaufförsbristen som naturligtvis blev ännu större i samband med kriget i Ukraina. Och det handlar också om införandet av mobilitetspaketet, alltså konkurrensutjämnande åtgärder. Som att, jag brukar säga, det har liksom aldrig varit för dyrt att transportera gods på järnväg. Det har varit på tok för billigt att transportera långväga gods på väg. Mm. Maria, jag har samma fråga till dig. Har du någon reflektion efter att du lyssnat på Bo Lennart? Ja, förutom samma som ni övriga har pratat om, så är det lika roligt varje gång att lyssna på Bo Lennart. Och det är som ni har sagt, att det är ju samma fakta som har presenterat, eller likartade som har presenterats i många år. Man kan ju bli lite lätt frustrerad att det inte går fortare, men jag skulle vilja säga också att det finns mycket kommunikation i media kring att kineserna har gjort på sätt och japanerna har gjort på så sätt, men det har vi gjort i Europa också. Så det går att bygga fortare, även om kanske 6 år med hacka och spade, som du sa, på 1800-talet kanske är svårt att nå, så går det att bygga fortare. Vi i industrin kan göra det, och det med rätt förutsättningar så går det att göra fortare än de här siffrorna som Trafikverket och regeringen går fram med. Mm. Jag tänkte gå tillbaka till dig, Monica. Kapacitetsbristen talade ju ordentligt om och visade på med graferna där på hur krångligt det blir. Och hur drabbar det resenärerna som du ser då? Hur drabbar det er som aktör på banan? Ja, fördelen, om man säger, men utmaningen är att vara liksom marknadsledande inom den kommersiella trafiken, och naturligtvis med den historik vi har, så är det ju så att konsumenten, resenären idag, tror att vi äger hela systemet. Och när man sitter på tåget så tänker man ju naturligtvis att det är väl själva fan att SJ inte kan få ordning på den här skiten. Och det är klart att det är sorgligt när jag sitter med på sträckan Stockholm-Malmö till exempel, som vi upplevt nu under våren, apropå kapacitet. Och tåget är 47 minuter sent på grund av extremt sena banarbeten. Och det är då man sitter på tåget och hör människor ringa sina kompisar och säga, nej, men nu räcker det på med fan. Nu köper jag ett årskort på BRA. Mm. Och det är precis det som händer. Om vi inte kan leverera punktlighet och tillförlitligheten, så kommer människor att välja ett mindre klimatsmart alternativ. Så att
utifrån ett resenärsperspektiv så har vi ett stort ansvar att bygga förtroende och klara av att leverera på den här kapacitetsökningen som faktiskt krävs. Det goda är ju att svenska folket är ju mycket, mycket mer miljöorienterade, klimatorienterade politiken är, säger jag, för att sticka ut hakan. Man är beredd att göra en tydlig förflyttning, man vill åka med tåg. Inte bara för att det är klimatsmart, men för att det är härligt, det är attraktivt och det är betydligt billigare än flyget. Och flyget börjar ju, åtminstone nu, äntligen hamna på de prisnivåer som det borde vara. Det vill säga att man faktiskt liksom, att det är relativt sett börjar bli dyrt att flyga. Så att jag tänker att svenska folket ändå vill över i resandet på tåg. Det är klart, det behövs kapaciteten. För annars kommer jag höra de här samtalen på tågen där man faktiskt ledsnar på att vi inte klarar av att leverera en robust och tillförlitlig tågtrafik för våra så otroligt viktiga kunder, så otroligt viktiga resenärer. Så kapacitetsbristen är ju både kopplat till faktiskt att det är en dåligt underhållen räls med väldigt mycket potthål, som Per Helgesson brukar säga. Det är riktigt mycket, liksom, it's a bumpy road när man ska ut och resa. Men det är också så att det finns för lite kapacitet kopplat till hur många som faktiskt vill resa med oss. Vi kan inte påverka allt, vi kan köpa mycket nya tåg, vilket vi gör. Skapa de förutsättningar, säkert att man faktiskt kan resa med oss, se till att vi har lokförare som gör. Men infrastrukturen, ja, den kan vi ju bara försöka påverka via den här typen av verksamhet. Förstår människor skillnaden mellan Trafikverket och SJ i det fallet? Absolut inte. Nej. Men jag tänker att det finns en upp- och nersida i det. Man får liksom leva med det. Mm. SJ är ju hela svenska folkets järnväg och det kommer massor med fördelar. Och så kommer det lite utmaningar. Mm. Sen är det naturligtvis otroligt viktigt att vi jobbar med de här frågorna gemensamt. Så att vi inte riskerar att hamna i någon typ av ordkrig, mediekrig externt. Där vi tillsammans med Trafikverket håller på att skylla varandra. Jag tänker att vi behöver lösa de här frågorna, de är superviktiga. Men vi behöver göra det branschgemensamt och inte föra den typen av dialog i media. Men vi vet vad vi vill någonstans. Ja, men ni behöver inte betala fulla banavgifter eller? Det behöver vi. Alltså det kan man ju säga så här, det kostar ju Trafikverket lite. Eller ingenting alls, säger jag, att inte leverera. När vi jobbar i en upphandlad trafiken, apropå Västra Götaland, så ja, men om man inte levererar, då finns det ju ett pris. Då förväntar sig kunden någon typ av återleverans, kompensation. Men där får man ju säga att vår viktiga myndighet faktiskt klarar sig undan det. Så det kan på det mest du sa det, att det är liksom intressant att det finns alltså någon som levererar en tjänst till er, men som inte står för tjänsten, men ni får betala för det fulla priset. Absolut. Det finns ju ingenting inom marknadsekonomin. Där det är en unik marknadsekonomi. Det är en unik situation faktiskt. Ja, det där ska vi inte hantera nu idag. Jag fick bara en idé. Det är en läget för en debattartikel där. Erika, nämn lite om hur du ser på godstransporterna och kapacitetsbrist och vad det skulle innebära om ni fick, så att säga, vi såg på bilderna som Lena visade där, ännu större möjligheter att både köra snabbare men också mer rätt i tid och större mängd. Jo, men alltså det transportberoende näringslivet är ju i behov av tillförlitliga och punktliga godstransporter redan idag. Men med de industrisatsningar som vi ser, inte minst i norra Sverige men också runt om i övriga Sverige, så kommer det naturligtvis öka på det transportbehovet som redan idag är stort. Så det kommer bli ännu större helt enkelt. Och den här gröna omställningen som vi ser, den kommer kräva klimatsmarta transporter. Jag tänker både på Hybrid och Northvolt och de andra stora etableringar som vi ser i Nord nu. De kommer naturligtvis vilja köra sina transporter på ett klimatsmart sätt. Och det handlar både om insatsvaror, stora mängder insatsvaror som ska till de här fabrikerna runt om i Sverige, men också naturligtvis färdiga varor som ska ut dem. Och en stor del av de transporter som vi kör är ju övergräns. Det är väldigt få av våra transporter eller våra kunder som har ett behov inom Sverige, utan de allra flesta svarar någon annanstans. Så det är också väldigt viktigt att infrastrukturen till och från de stora hamnarna fungerar. Och då är ju Göteborgs hamn ett bra exempel på det, där det verkligen kommer att krävas ytterligare kapacitet. Vi vet att hamnen muddrar för att kunna ta emot oceangående fartyg.
Och de kommer att fördubbla andelen godstransporter till och från hamnen. Från en redan väldigt hög andel. Jag tror att 60% av det godset som kommer in till hamnen idag redan går på tåg därifrån. Och den siffran kommer att fördubblas. Så att det krävs saker. Och vi har förståelse för att det tar tid och att mycket satsningar liksom ligger i den nationella planen nu. En del tycker vi är toppenbra att vi ser att de ligger relativt tidigt i alla fall. Man får försöka hitta guldkornen när man ser dem. Men sen är det ju andra satsningar som ligger på tok för sent och alldeles för baktungt. Och det kommer inte att fungera med tanke på i vilken takt de här nya, den här nya industrin etablerar sig. Det intressanta är ju att med de kurvor som Bolén visade, som har ju varit ganska branta, både på, ja, kanske inte på godstransporten men framförallt på personresan, men du säger att det finns potential nu. Absolut. Så kommer vi ändå ha drygt 10 år innan några delsträckor är färdiga. Och vi kanske måste vänta 20, 25, 30 år innan hela sträckan är gjord. Jag kan tänka på den där kurvan som går uppåt och det redan är kapacitetsbrist idag. Ja, det handlar ju också om naturligtvis att, att i avvaktan på den här nya kapaciteten som vi alla är överens om att den verkligen behövs, så nya stambanor skulle självklart avlasta de befintliga stambanor för mindre, alltså mer långsamtgående tåg helt enkelt. Och det förutsättning att man också reglerar hur snabbt man får köra på de kvarvarande befintliga banorna då. Så men är alla politiker överens om att det är kapacitetsproblem idag? Upplever du det? Det finns en politisk vilja och jo, men, förståelse för jo, det. Men relativt tycker jag nog faktiskt att det finns en förståelse för det. Lite blandat naturligtvis. Några ser ju mer klarsyn på den andra. Men det finns ändå förståelse för att det krävs mer kapacitet. Men med det sagt att vi vet att vi kommer att vänta länge helt oavsett. Så vet vi att det kommer att ta tid. Så då handlar det naturligtvis om också att se vad kan vi göra för att öka kapaciteten i det befintliga nätet här och nu. För att våra kunder behöver det nu, inte om 10 år eller 15 år eller 20 år. Och då handlar det ju precis som på vägsidan, vi vill också köra tyngre och längre tåg. Det handlar om en effektivare kapacitetstilldelningsprocess hos Trafikverket. Och med de två så går det att kräva ut, vi är övertygade om att det går att kräva ut mer effektivitet eller mer kapacitet ur dagens infrastruktur också. Maria, jag tänkte att du skulle hjälpa oss att lyfta blicken lite från vår lilla ankdam i Sverige. Nämligen, vad händer ute i Europa? Vad kan vi lära oss internationellt? Är det bara vi som sitter och tycker att det här med tåg är bra och att snabbare tåg är ännu bättre? Nej, absolut inte. Och det är väl därför som jag ifrån leverantörssidan kan bli lite lätt frustrerad över de här tidshorisonterna. Och därför det var det första som jag tog upp. För att både vi och mina kollegor i branschen har ju erfarenhet av att bygga, vara med och bygga och etablera höghastighetsjärnväg i princip alla europeiska länder. Man har ju byggt ut otroligt mycket både i Italien, Spanien och Frankrike som var först. Ut. Tyskland bygger ut, det finns nätverk i Polen, i Holland, ja, i stort sett varenda... England, ja, England har precis tagit, jag ska precis komma till det, HS2, ja, det är bra att du, vi kör samspel här. Nej, men HS2 som är det stora nätverket i England har man ju precis beslutat och där har man ju knutit an till en fråga som vi kanske inte pratar så mycket om idag, men kompetensfrågan som också är oerhört viktig för järnvägsbranschen och då tror jag pratar för oss alla tre här, alltså på olika sätt otroligt viktigt när man har knyttat ihop det bra. Och det går som jag sa att bygga fortare. Vi har varit med och byggt en sträcka Nîmes-Montpellier 8 mil. Och ska bara snabbt titta på min fusklapp där man skrev kontrakt 2012. Och hela sträckan på i och för sig bara 8 mil, men hur långt är det Göteborg-Borås? Vad sa du? Det hade man från projektering till start och drift 4,5 år. Det tycker jag är... Vad var detta någonstans? Nîmes-Montpellier i Frankrike. Jaha, så det var inte i Kina? Nej, det är därför jag säger att man behöver inte gå... Alltså inget ont om hur man bygger i Kina och i Japan, absolut inte. Men vi kan faktiskt grejer i Europa också. Så det, är väl, så det finns absolut erfarenhet lite närmare hemma än så. Och det går att bygga fort, men man måste se upphandlingen också som en, mer som en helhet så att man inte hackar upp allting i mikrober och skapar en massa interface-problem mellan olika upphandlande delar utan se till att helheten fungerar tillsammans
oerhört viktigt. Och skulle man dessutom våga sig på att ta det här med separat finansiering, det finns oerhört, tro till dig, det finns oerhört mycket pengar runt omkring här i världen, pensionsfonder och allt möjligt, som inte vill något hellre än att investera i grön infrastruktur. Och skulle man separat finansiera skulle man också få ett fokus på att få upp nyttorna mycket fortare. Men det finns en massa annat man kan, förutom finansiering, som man kan göra för att få en bättre upphandling helt enkelt. Någonting som har debatterats väldigt mycket, det är ju hastigheter. Att 250 räcker nog i Sverige, och så säger någon, ja, 320, oj, det är alldeles för fort, det är ju nästan till rymdraketer och så vidare. Hur ser det ut internationellt? Ja, nej, men man bygger ju väl inte speciellt mycket 250, utan det är ju, man bygger ju 300, 320 eller 340. Och det är bara att titta på Bo Lennarts grafer. Jag tycker man inte ska prata om topphastighet, utan prata om restid och därtill kommande marknadsandel. Det är ju det som är viktigt. Både restiden, för att det är liksom, det är ju till och med effektiva tid, men också vad den ger i formen av hur mycket transporter från flyget, som vi ju i alla fall här är överens om att det är en omställning vi behöver göra. Och då behöver vi ju flytta hög marknadsandel från flyget över till tåget. Och då kommer man ju, det är ju en skillnad, är det 10% i dina grafer mellan 250 och 320 om jag kommer ihåg rätt? Ja, vad behövs göras för att snabba på detta? Och ni får ordet i fritt. Jag tänkte vi skulle vara lite... Ni märker det, att vi har en panel som är ganska eniga, och vi tog inte hit de som inte tycker som vi. Därför att då tänkte vi, då blir det tjafs fram tillbaka och pajkastning. Då nu får ni bilderna och fakta från Bo Lennart och sen lite inspel på möjligheter. Det är så vi har tänkt med det här seminariet. Men har ni några tankar på hur ska vi göra nu? Alla är förtvivlade över att för varje gång en plan presenteras så är det, så skjuts projekten fram, pengarna räcker inte, det blir debatt om om man ska köra i 250 eller 320 eller inte alls och så vidare. Några allmänna reflektioner, Monica? Nej, men nu har ju äntligen i och för sig Trafikverket fått i uppdrag att titta på alternativa sätt att bygga höghastighetsbanor. Vilket jag tror kan vara ett sätt att försöka korta tiden, för det är ju en sån alldeles uppenbar del. Det får helt enkelt inte ta så här lång tid att etablera ny infrastruktur. Så att utmana, och ett sätt är ju naturligtvis att titta på hela upphandlingen och att driva totalentreprenad på ett annat sätt, men att utmana tiden och titta på nya tekniker, nya sätt att etablera ny infrastruktur. Tillståndsprocessen är naturligtvis en sån. Det blir ju otroligt krångligt, för det räcker ju med att någon inte är överens och så blir det förskjutet med väldigt lång tid. Så det är klart att här behöver man ju på något sätt bestämma sig för den överordnade samhällsnyttan och att det faktiskt liksom, du vet, måste ske, tas till beslut som kanske inte alltid nödvändigtvis liksom, tillgodoser den enskilda orten eller stadens liksom, önskemål. För att tillståndsprocesserna blir otroligt krångliga och långa, så redan där har vi ju tappat både 5 och 8 år, och då har vi inte ens liksom satt spaden i marken. Så att fundera över 2045, vi är alldeles för långt bort. Och om politiken verkligen menar allvar med att vi ska ställa om, vi måste titta på mer klimatsmarta alternativ både för gods och persontransporter, ja, men då måste det gå fortare, så kommer vi inte nå de här målen. Och elektrifieringen, som Bolle sa, av väg och bilar, ja, men det kommer ju inte räcka, för det är fortfarande så att järnvägen är otroligt mycket mer energieffektiv. Så att utmana processerna och utmana sättet vi gör det här på. Det är ju överens, som sagt. Alltså att man förstärker bara varandra. Men det är ju alldeles riktigt. Jag tänker också på, man pratar ju väldigt mycket om energieffektivitet och jämför det, och det gjorde du alldeles utmärkt. Men det handlar ju också om kapacitetsstarkt och också liksom resursutnyttjande. Jag tänker på liksom ett intermodal tåg till exempel, kanske kan ta en... Lokförare ersätter 50 lastbilschaufförer, och de är det brist på. Och det där pratar vi också lite för lite om. Så att vi ska liksom inte ens gå in på frågan om samhällsekonomiska kalkyler, för då blir vi kvar här hela dagen. Det är ju intressant i och för sig, men det kommer... Seminarium om det i Almedalen vet jag att tågföretagen arrangerar ett
Så vi får anledning säkert att prata om det igen. Men det behövs ju ett omtag. Alltså man måste ju värdera på ett annat sätt. För att annars så kommer vi ha de här situationerna där en järnvägslösning är samhällsekonomiskt olönsam. Fast den egentligen inte är. Nej, det var någon som sa det att om man bara ska gå efter samhällsekonomiska kalkyler, då behövs det inga politiker, då räcker det med nationalekonomer. Ja. Maria, nej, men alltså, flera saker. Jag kan väl tycka sådär som privatperson också att elbilar är det hippaste som finns, eller ja, inom transportsektorn i alla fall. Jag vet inte om man ska börja prata om eltåg, vi pratar ju om järnväg, men alltså varför? Alltså det är ju astöntigt för oss, för det är ju redan tågen. Men alltså vad är det som gör att vi i branschen blir lite lätt på något vis nördiga? Alltså se så utav omgivningen. Och jag satt på en jättetrevlig middag igår kväll, och då urskuldade sig personen som satt mitt emot mig, som inte riktigt tror jag visste att jag jobbar med järnväg. Men dottern vill ju så gärna att vi ska åka tåg till Amsterdam, så du förstår att paketera in liksom det här med att man åker tåg så otroligt, för att det är lite nördigt och lite, man är lite speciell om man alltså nu pratar internationellt, jag tror inte man är så tungt om man åker Stockholm och Göteborg, men det är ju fortfarande om du står fortfarande människor i kön på Arlanda hellre än att sätta sig på en, det är liksom för mig helt, och hur gör vi för att, det är ju något här och nu som kanske andra än jag ska debattera hur man åstadkommer det, att lyfter järnvägen ifrån någon slags särartställning till att faktiskt vara ett politiskt fokus. För det upplever jag inte att det är. Och där kan man ju jämföra med Norge och Danmark till exempel, som är nära oss men har ett helt annat helhetsfokus på järnvägen. Jag tycker en sak som jag vill skicka ner till dig inom branschen och kanske till Monica också, men vad gäller personresan, och det är ju det att nu pratar man ju om att utvecklingen går så enormt fort på elektrifiering av bilar och så vidare. Men nu pratar vi 2025. Det måste ske någon teknisk utveckling på tågsidan. Absolut. Och det talar ni alldeles för lite om. Energieffektiviseringen hoppas jag blir bättre. Ja. Kostnaderna kanske man sänker. Och så. Men varför pratar ni inte någonting om det? Vi försöker, men det är ju, jag tror ju fortfarande det är lite så här. Vi är fortfarande lite i särart. Vi får inte den uppmärksamhet som jag tycker vi förtjänar. Jag delade ut i och för sig ett internt pris, men ett internationellt innovationspris till ett gäng i Västerås i förra veckan, om just att man hade plockat bort en sensor i permanent magnetmotorn. Det här är supertekniskt detaljerat, men just för att öka energieffektiviteten. Så att vi är redan kapacitetsstarka och energieffektiva, men vi fortsätter ju att optimera i det. Men det är klart att vi skulle kunna skrika mer om det. Ja, men varför tar ni inte om att 250, det är liksom 80-tal? Ja. Eller 90-tals teknik ju. Och nu är det som, nu är nu, och om 20 år så är det 250, liksom, jag vet inte. Då kommer man säga om 20-30 år, om man säger, nu har vi byggt järnvägar för 250 km i timmen, så vi är jätteglada. Ja, nej, men det är, vi får ta utmaningen. Ja, ni ska få en minut hålliga som avslutning på detta. Vi spelar in det, så att jag tänkte att ni får möjligheten att rikta ett budskap. Det ser kameran där nere, publiken sitter där. Ett budskap till politikerna. Vad behövs för att vi ska inte behöva stå här om 5 år och ha samma seminarium, utan ha ett annat seminarium då? Nej, men på temat att kanske är det så att vi behöver bli duktiga på att prata om järnvägen och tågets liksom, potential och tågets ansvar i framtiden, så tänker jag att istället för att stå här och prata om det som inte händer, så behöver vi naturligtvis som bransch bli mycket, mycket bättre på att förklara möjligheterna och visa på alla de, all den potential som finns i det här, för att vi ska kunna driva utvecklingen. Så ska man liksom ändå titta och vända blicken hit, så ska man säga att nej, men vi behöver bli mycket, mycket duktigare på det här. Och det är klart att det finns en konkurrens mellan olika transportslag och olika typer av lobbyverksamheter och varierande politik. Så att jag tänker att det jag tar med mig härifrån är att vi behöver bli mycket, mycket vassare på att driva den här typen av frågor. Vi tycker säkert att vi gör mycket, men uppenbarligen räcker ju inte det. Så att vi behöver verkligen förklara. Jag säger, det är inte svenska folket som är problemet.
svenska folket vill resa med tåg. Men det är andra områden som vi behöver visa på att vi kan etablera kapacitet snabbare. Vi kan utnyttja den kapacitet som redan finns där för att visa att vi kan nå också en klimatomställning som är helt avgörande för klotet. Tack. För man vet såklart 28-29. Den svenska infrastrukturen hänger inte med, så det är hög tid att springa i kapp. Svensk basindustri och nya etableringar etableras nu runt om i hela Sverige. Vill vi ha dem kvar här i landet att tillverka varor, så måste vi kunna erbjuda tillförlitliga och klimatsmarta godsområden på järnväg. Mm. Och jag kan ju bara instämma i föregående talare, vi borde kunna göra väsentligt mer. Vi är en av de rikaste länderna både i Europa och i världen vad det gäller BNP per capita. Vi har dessutom jättelånga transportavstånd. Jag är från född och uppvuxen i Norrlands inland, vet hur långt det är de facto. Och det är precis som du säger att Erika, att svensk basindustri behöver kunna överbrygga de här långa transportavstånden ner till kontinenten. Och det, för att klara omställnings, så är det lite svårt att förstå varför det politiska fokuset inte är högre. Och det går att göra snabbare, det vet vi. Ja, jag hoppas att ni har fått någonting till er, ni som har lyssnat här. Det kan ju vara några axplock som ni inte kände till tidigare. Jag har faktiskt fått reda på en sak, inte minst det att ni inte får sänka banavgifter. Den var ny, den var intressant. Den ska vi nog jobba lite vidare med. Och så hoppas jag att ni följer Handelskammarnas program. Vi har ett här idag som är fullspäckat med spännande seminarier. Och välkomna tillbaka. Och stor applåd till panelen. Och till modellen. Tack så mycket.